Kan du hålla i de här båda så det är spänt där emellan? Där i mitten. Håll i ordentligt. Så. Nej. Nu kommer det. Ja. 3 minuter och 32 sekunder mellan verkarna. Så jag har tagit tidtagare liksom när verken kom. Och sen väntar jag in till nästa verk. Varje verk pågår en liten stund och sen avtar det tills det dyker upp en ny dag. Klockan är ungefär 9:45. Nu har verken kommit igång. Nu är det dags, tror jag. Så ikväll, i natt eller tidigt på morgonen blir det av. Lillebror kommer. Hur känns det? Snart är det dags. Oj! Ja! Vad hände? Vad hände, Ava? Ava håller på och städar. Kan vi byta blöja? Frugan har verkar. Mormor är här. Hur känns det? Snart händer det. Snart händer det. Ja. Ja, det är pirrigt. Ja, jag förstår. Det är samma sak här. Jag har också ont i magen. Mm. Delar man smärta? Ja. Inte bra, men det gör man. Det är bra. Ja. Och en gång till. Perfekt. Ja, verkligen. Naturens gång. Livets träd. Ja, verkligen. Jag ska med ett fika här. Hon kan gå ner. Åh, titta vad vi har här. Det är lillebror. Det är lillebror. Lillebror är här.